Tack så mycket Susanne. Hej, varmt välkomna. Och hej till alla som sitter vid en dator eller mobiltelefon och tittar på det här via Facebook. Ni har haft lunch, det är inte så länge sedan. Det finns en viss fara att blodet rinner ner från hjärnan i mag-tarmsystemet och att ni blir lite trötta, men my eyes on you. So. Sen har ni hört ganska mycket fint idag igen om hjärnan och lite musik och så här. Men jag hoppas att det finns plats där uppe för lite extra om ADHD. Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Och det inkluderar också, jag fick frågan här, det inkluderar också ADD, alltså Attention Deficit Disorder. Ja, sen är det så här att det är många som skriver och många som pratar om ADHD. Och jag som håller på med det här tänker ibland, det är många som skriver och säger någonting som kan inte veta så mycket om det här. För de skriver på ett väldigt konstigt sätt. De skriver framför allt anti. Antidiagnos, antipsykiatri, antiläkemedel, antiindustrin. Så ja, jag tycker inte att det är speciellt hjälpsam. Jag tycker inte att det gynnar saken och hjälper inte individer som lever med dessa utmaningar. Så att jag tycker att det är bra om ni lyssnar till dem som lever med dessa diagnoser, deras anhöriga och till intresseorganisationer som försöker att göra livet bättre för individer med ADHD och även då erfarna praktiker och forskare. Och jag hoppas att jag tillhör dem sistnämnda då. Och för det är det ganska viktigt att ni vet att jag ibland också gör saker där jag får betalt för utan min tjänst, utanför min tjänst. Jag föreläser, inte bara här, jag föreläser på andra ställen. Jag rådgiver och jag skriver och får ibland pengar för det här. Och därför måste man deklarera jäv, och det gör jag här. Ni kan se vad jag håller på med på andra ställen också. Viktigt, framförallt när man pratar om ADHD. Viktigt också att ni vet, jag skriver inte ut läkemedel. Jag tar inte beslut om läkemedel och jag gör ingen reklam för läkemedel heller. Så. Fint. Frågan är ADHD en omstridd diagnos? Då brukar jag svara så här. Det beror på vem man frågar. Ja. Och när ni frågar mig, då skulle jag vilja säga att vi har nästan ingen diagnos inom barn- och ungdomspsykiatrin som är så välbeforskad som ADHD. Det finns ungefär 40 000 empiriska arbeten kring det här fenomenet och vi vet ganska mycket. Och mycket av det som vi vet är ganska robust och vet mer om det här än vi gör om många andra psykiatriska fenomen och ganska många somatiska, alltså kroppsliga tillstånd också. Så för mig är det ingen omstridd diagnos, men såklart ska vi diskutera och såklart ska vi interagera och vi ska göra det här bättre och så. Vi ska prata om det här, vi ska göra det här bättre. Men för mig är det inte, fenomenet är inte omstridd för mig. Och en annan fråga som många brukar ställa i det här, är det här inte någonting som kommer från Nordamerika eller är det här någonting som har moderna samhället tittat på, någonting som är ganska het just nu och sen kommer det gå förbi, ja, eller över. Och jag säger nej, eftersom som ni ser här, det finns ganska många personer som har pratat om det här länge, många hundra år. Och jag är ganska säker på att vi kommer att prata om det här fenomenet även framöver i väldigt många år till. Så den modefluga är någonting som kommer och sen försvinner igen. Men det här området kommer vi prata om mycket i framtiden. Liten sammanfattning, bara en liten crash course, vad är ADHD? Det första är att det kallas för neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. Det är också andra neuropsykiatriska diagnoser är till exempel autismspektrumstillstånd eller språkstörningar, intellektuell funktionsnedsättning eller dyslexi och Tourette. Och hos alla dessa antar vi att det finns en annorlunda neurologisk mognad, arkitektur och funktion som gör då att man får en hel del såna här kognitiva svårigheter. Alltså till exempel man får svårigheter att planera hur man vill göra, att komma ihåg saker, hur man ska interagera socialt, kontrollera sig själv, sina impulser och allt möjligt och reglera sig själv. Och det är ganska mycket att göra med biologi, ganska mycket med genetik, men även då med biologiska miljöfaktorer.
Sen är det väldigt, väldigt viktigt i vilken miljö man lever. Inte för orsakerna, men för hur mycket funktionsnedsättning det här gör. Vissa människor som har en sån här diagnos som har en väldigt bra miljö, som kan och vet mycket om det här, som är väldigt accepterande, tolerant och som kan mycket om det här fenomenet, kan ge stöd och kan ge hjälp. Man kan klara sig ganska bra då. Men andra, när man kommer in i en miljö där man inte vet mycket, där man kanske inte får stöd och bemötande som gör ett bättre liv, då kan man ha det väldigt svårt. Ja, det har jag sagt redan. Alltså det finns ganska mycket som så här kognitiva saker som inte riktigt fungerar och även motoriska saker som inte fungerar. Och viktigt är, och det måste man nästan kämpa med även som en person som jobbar med det här länge, att det här handlar alltså om oförmåga. Ja, alltså man kan inte göra vissa saker, även om man försöker och försöker och försöker. Och det är inte ovilja, och många tycker att det här verkar ju vara ovilja. Kan de inte när de skulle försöka lite hårdare? Men många helt enkelt kan inte. Och skillnaden med den så här kroppsliga funktionsnedsättningen är att det är osynligt. Om man har en kroppslig funktionsnedsättning, då är det här väldigt synligt, får man mycket förståelse. Om man har kognitiva funktionsnedsättningar syns det inte på ytan i alla fall, då får man ganska lite förståelse. Det är jobbigt. Så att målsättningen är inte nödvändigtvis att vi botar det här, utan att vi försöker att hjälpa personer med dessa funktionsnedsättningar att klara av sitt liv bättre, så att de inte blir får psykiatriska problem, att de inte får ångest och depression och att de får illa i sitt liv. Så vi försöker att förhindra dåliga konsekvenser. Det försöker vi när vi arbetar med ADHD. En fråga också är, ADHD, är det normalt eller är det något sjukt? Det är viktigt att ni kommer ihåg, vi pratar alltså om neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Det här ordet är ganska viktigt att ni kommer ihåg. Pratar inte om sjukdomar. De absolut flesta människor med ADHD kan man säga de har en normal, även om en extrem variation av det normala. De ligger alltså, om vi tar en sån här normal fördelning, ligger de så i de extrema områden. Så, och det är ganska få som vi kan anse att de har en sjukdom också. Det finns vissa genetiska syndrom som också gör såna här symptom, vissa kanske förlossningsskador, och det finns funktioner i hormonella systemet som gör också såna här ADHD-beteenden. Men kom ihåg, funktionsnedsättning, inte sjukdom, i de absolut flesta fall. Viktigt. En diagnos ADHD ställs när man alltså har bristande uppmärksamhet, när man inte kan anpassa sin uppmärksamhet enligt de allmänna förväntningar, och när man inte kan hantera sina impulser, och när man är ganska så här hypomotorisk och man är rastlös och så här. Och det kan vi ju många vara, framförallt barn är ju det. Så om jag visade det här när jag började det här området och visade dessa kriterier för andra som jag känner, då sa de, men det här beskriver ju typ vanliga barn. Så. Alltså många barn som unga barn har ju precis det här, men saken är om det här stannar kvar, även när egentligen de ska mogna. Va? Så, då blir det något annat. Så att om vi har det här bland barn som är 3-4 år, då kan det bara fortfarande normalt. Men om man har det här när man blir äldre, då blir det svårt. Det ska inte passa till åldern, va? Det är ganska viktigt. Och det ska inte vara så att man kan förklara det här genom något annat. Till exempel, det kan hända att man är väldigt lågbegåvad och det verkar vara så att man kanske också har sådana här fenomen. Eller att man har ett extremt jobbigt liv, att man går i skolan och kanske skolan är alldeles för svårt för den begåvning man har. Det kan det också hända att man verkar så. Men det är inte det som vi pratar om. Sen ska dessa fenomen förekomma ganska så lite, alltså överallt. I hela vardagen. Det ska inte vara begränsat till vissa miljöer. Det ska alltså förekomma minst i 2 olika miljöer. Och det ska också få information om det här konsekvent av olika källor. Alltså det måste förekomma till exempel bland barn, konsistent i familjen och i skolan. Och sen måste det här leda också till att det gör funktionsnedsättning. Alltså man måste lida eller man måste ha starka konsekvenser att man inte kan avklara vardagen som man själv önskar och som andra önskar. Så det måste, annars kan man inte få en sån här diagnos, eller borde inte få en sån här diagnos. Sen i hela neuropsykiatrin är det så att det är fler pojkar än flickor, och då frågar man sig, varför är det så? Det finns en biologisk förklaring som säger att det finns
ja, olika könskromosomer. Det skiljer vi oss ganska mycket. Kvinnor har XOX och män har XOY. Och det här Y-kromosomet, alla män som sitter här, det finns inte så mycket funktioner där på det här Y-kromosomet. Va? Så, X-kromosomet har mycket, mycket mer att erbjuda. Så är det. Ja. Så, och om man då har ett så här Y-kromosom och ett X-kromosom, och om man har någon typ av avvikelse på det X-kromosomet, då kan man det ju finnas den här funktionen kvar på det andra X-kromosomet när man är en kvinna. Och när man är en man, då är det här borta. Så det finns lite mindre, kan man säga, genetisk försäkring, va, hos män än hos kvinnor. Det är en förklaring, och vi vet att det finns ganska många gener på det här X-kromosomet som är ganska viktiga för utveckling och neurologisk utveckling. Och sen finns det här, frågan är, har vi tittat på det här fenomenet väldigt, väldigt mycket bara på hur det här ser ut bland pojkar? Kanske det här ser ut annorlunda bland flickor och kvinnor. Så det kan också hända att vi inte har riktigt bra på att titta på det här, hur det här ser ut bland flickor. Och det är någonting som vi också diskuterar. Så att jag vet inte riktigt varför det här är så snett. Det finns en biologisk förklaring och en kanske lite mer social förklaring. Vi jobbar på att veta mer. En fråga är ADHD typ trivialt? Är det så? Och kan man säga nej, eftersom vi vet att både när vi tittar så här prospektivt, ja, alltså, eller när vi tittar tillbaka, beroende på när en diagnos ställs, att individer som har en sån här diagnos, får en diagnos, de har en större risk för ganska mycket. Att de har andra organiska eller psykiska problem, att de har det svårt i skolan eller på jobbet och andra saker. Så det finns en samband med en ökad risk för alla möjliga saker som gör livet svårare eller mer riskfyllt. Och det som kanske är tydligast är här att vi vet att ADHD har ett samband med död i förtid. Alltså en ökad risk att man dör då tidigare än allmänheten. Och det är ganska så tydligt, framförallt bland vuxna. Lite mindre tydligt bland barn och ungdomar. Så att det är mycket, mycket väl sant att vuxna med ADHD tar mer risker, har större svårigheter att hantera sina impulser, till exempel när man använder en bil eller en motorcykel eller när man gör idrott eller vad man nu gör. Att man tar större risker, man är impulsivare. Så att det finns en större mortalitet, det är det förtid, på grund av att man kanske har fler olyckor. Och det är ju ganska allvarligt. En fråga är också om det skrivs ut fler läkemedel och om det ställs fler diagnoser ADHD, eller om det medicineras mer. Och svaret där är också ja. Det ställs fler diagnoser och det skrivs ut fler läkemedel. Det här är statistiken som kommer från Socialstyrelsen och Läkemedelsverket, och då kan man se att det här går uppåt. Så, till vänster har ni alla möjliga diagnoser inom barnpsykiatrin, och den som har ökat mest är ju ADHD där. Hur många diagnoser ställs? Då har vi, i Sverige har vi ju register. Va? Alltså, vi har ju personnummer, det är lite skrämmande. Ni hör säkert att jag inte är uppvuxen i Sverige, jag är uppvuxen i Tyskland. Men jag har lärt mig mitt personnummer. Så det, och så. Och, ja, och med de här, bra för forskningen är det ju. Massor med register kan man göra spännande forskning med såna epidemiologiska undersökningar. Och här i Stockholm har vi ganska bra data. Där kan man se att bland ungdomar, där är väl de flesta diagnostiserade, kan man säga. Inom barn- och ungdomspsykiatrin ligger vi ungefär på 5%. I andra åldersgrupper lite lägre. Och ungefär då i den här gruppen får 4% läkemedelsbehandling. Eftersom det är ganska många som responderar till läkemedelsbehandling, är det här siffror som motsvarar i alla fall så här forskningsresultat, så här epidemiologiska. Sen är frågan, är det här fler än i andra, alltså på andra ställen i världen? Va? Och då kan man säga att det finns, i alla fall idag, det var tidigare lite annorlunda, idag finns det studier så här från hela världen nästan. Och man kan se att om man tittar på hela världen, då hittar man för det mesta ungefär kring 5% prevalens. Alltså ungefär 5% av alla barn och ungdomar, vuxna lite lägre, och kanske 3-4% uppfyller diagnoskriterier för ADHD. Så att vi, de här 5% som vi har i Stockholm,
är ganska hotfull och motsvarar ganska bra det som man ser i världen. Och den här siffran 5% har varit ganska så stabil i vetenskapliga studier sedan 30 år, kan man säga. Det som har förändrats är att det diagnostiseras fler personer med dessa diagnoser. Och frågan varför diagnostiseras det mer idag än tidigare? Och det finns det en hel del saker som man kan tänka sig. Det första är att vi vet mycket mer om det här fenomenet. För 30 år sedan visste inte så många någonting om det här. Idag vet många någonting, eller vet att de vet någonting. De tror att de vet någonting. I alla fall är det på något sätt, folk använder det här begreppet lite frisk så här. Ja, den här personen verkar vara lite ADHD och så här. Det är någonting som många känner igen. Alltså kunskap och medvetenhet finns lite överallt i samhället. Sen har man också satsat mycket mer på det här området, såklart. Och om det finns mer hjälp tillgänglig, om det finns mer hjälp med expertis, då finns det en stor sannolikhet också att det här upptäcks och tas om hand. Som kan också omdiagnostisering, ja, alltså inom psykiatrin har man kanske länge tyckt att väldigt mycket är till exempel psykosocialt betingat och så här. Det fanns andra traditioner hur man tittar på vissa fenomen inom psykiatrin och på andra ställen. Och idag har man ganska mycket medvetenhet att neurobiologi spelar ganska mycket roll. Så kanske man vet idag att den här diagnosen passar en individ mycket bättre än kanske en annan diagnos som man skulle ha ställt tidigare när man inte hade den här kunskapen. Sen finns det högre krav också på förväntningar också på hälsa och funktion. Alltså, det finns ganska många här också i auditoriet som är lite äldre. Ja. Och jag tror att det var mycket mer normalt, va? Att man sa alltså lite lidande, det tillhör livet. Så, ja. Och idag har man väldigt höga krav på extremt höga krav, alltså vad det är hälsa. Alltså om man vaknar och har lite ont här, va? Och om man lite och sen ska man. Och sen har vi också, finns också inte så många jobb längre där man typ bara jobbar. Det är väldigt många jobb också som ställer extremt höga krav på vissa kognitiva funktioner. Alltså planering och komma ihåg och organisera och prioritera och allt det här. Ni använder säkert också era mobiler, va? Till exempel för att ni ska inte ha allt i högt huvud. Alla listor och alla komma ihåg och alla PIN-koder och så här. Det är ganska ansträngande. Så det ställs ganska höga krav på precis sådana här kognitiva funktioner som många som har neuropsykiatriska svårigheter har problem med. Så att det krav har stigit lite grann. Och då kanske också ribban har förändrats lite grann i det här området. Ja. Och sen det är någonting som egentligen är ganska bra. Det är ju så att vi accepterar också de här diagnoserna mer än tidigare. Diagnos ADHD var kanske ganska stigmatiserat för 15-20 år sedan. Idag är det inte så stigmatiserat längre. Det finns en högre acceptans. Inte så bra som det borde egentligen vara, men det finns acceptans. Och det betyder också att man har lättare att ta emot en sån här diagnos. Och det är också lättare för kliniker att ställa såna här diagnoser, att våga ställa dem. Och sen finns det kanske också biologiska faktorer. I alla fall i vårt samhälle blir föräldrar lite äldre idag. Man får inte barn så tidigt som för många föräldrar lite äldre. Och man vet att äldre föräldrar, så äldre kvinnor har lite äldre äggceller och äldre män har lite mindre fertila spermier och så här. Och det ökar risken att det kanske blir några mutationer och så här. Och mutationer är också någonting som kan öka risken för neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Men det förklarar ganska lite. Men sånt måste man också tänka på. Sen är ju frågan, ställs det kanske ändå för många diagnoser? Och då kan man säga, kanske. Eftersom vi vet, om man tittar i USA, de ligger ju alltid lite, inte längre fram, men de ligger på annanstans. Va? Ja, så, ja. Och vi har då en tendens att göra lite som de gör. Då kan man se där det är mörkt, va? Där ställs många ADHD-diagnoser. Inte så mycket i Kalifornien, va? Men till exempel där, jag vet inte vad det är, Georgia och Michigan och allt möjligt. Där ställs diagnoser som en frekvens som ligger mycket högre än det som vi egentligen vet från epidemiologiska studier att det skulle ligga någonstans. De skulle ligga ungefär, om vi upptäcker alla fall och om vi inte diagnostiserar för mycket skulle vi kanske ligga på ungefär 5%.
Men här ligger man till exempel på 10% på vissa ställen, över 10%. Och det finns även vissa län här i Sverige, det kan jag inte läsa, men det finns stora skillnader i Sverige hur mycket man diagnostiserar och skriver ut läkemedel mellan olika län. Så man kan inte anta att det finns, att det verkligen finns så starka kulturella skillnader i olika län att det verkligen skulle vara sant. Man kan tänka att det finns inte jämförbar vård, det kan man säga. Och det finns andra, ja, till exempel rutiner och erfarenhet i olika län. Så det finns ganska stora skillnader. Och det finns även några län där det diagnostiseras ganska lite. Till exempel i Norrbotten. Och där det diagnostiseras ganska mycket, till exempel, vad har vi till exempel i Gävleborg, tror jag, och på Gotland. Och där ligger siffrorna också kanske något högre än vi egentligen skulle förvänta oss. Och det här är någonting som man absolut ska diskutera, som man ska titta på och vill gärna veta var det kommer ifrån. Men som jag sa, till exempel kan det också hända att vi fortfarande underdiagnostiserar kvinnor eftersom de är inte så lätta att upptäcka. De kanske ser lite annorlunda ut. Sen är frågan varför kan det vara att det blir en överdiagnostisering? Och då tror jag att det är så. Dessa barn eller ungdomar och vuxna som kommer med sina kanske anhöriga och blir utredda, de har svårigheter, de har problem. Alltså ingen kommer till en utredning som mår jättebra. Det gör man inte. Och då kan det hända att en diagnos ger tillgång till resurser, stöd, uppmärksamhet till mer bättre bemötande och insatser som man annars inte skulle få. Så det finns människor som har det svårt i vardagen som kanske inte skulle få hjälp om de inte får en diagnos. Det är min hypotes. Det är någonting som jag har ingen data på det här, men det är min erfarenhet. Ja, vad ska man göra efter diagnosen då? Eller egentligen innan? Alltså, det som är bra är att allt som är bra för personer med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, det är egentligen bra för oss alla. Det är bara så att det är lite bättre, eller det behövs vid personer som har neuropsykiatriska problem. Annars klarar de inte av livet riktigt grann. Men egentligen är det bra för alla. Till exempel att man har en passande, en stödjande förståelse på en miljö där det är struktur och transparens och där det finns acceptans och där det finns mycket information tillgänglig, vad jag kan och inte kan och vem jag är. Och det finns en positiv hållning gentemot det här fenomenet. Vi måste titta efter konkreta lösningar för konkreta utmaningar och svårigheter. Och där är det inte så viktigt att man tittar på diagnos. Ibland är det så att den personen har den här diagnosen, då kan man inte göra någonting, eller man måste göra det här. Det är ganska viktigt att vi tittar på konkreta problem och att vi försöker hitta konkreta lösningar på ett pragmatiskt sätt för dessa personer. Att alla som är inblandade samverkar. Ibland finns det konflikter mellan skolor och föräldrar och andra vårdgivare. Det är inte bra. Alla måste hålla ihop och måste ha en allians för det här individen. Annars blir det inte bra. Och mycket inom psykiatrin handlar alltid om att vad en person inte kan. Och det är viktigt att man också vet att många barn med dessa diagnoser kan ganska mycket. Så fokusera också på det som fungerar och de styrkorna som finns. Och sen finns det mycket hjälpmedel, som sagt, mobiltelefoner, listor, visualiseringar. Det finns mycket, mycket som man kan göra så att personer som har svårigheter kan ha lättare att fungera. De flesta hjälpmedel är någonting som vi alla använder. Och som sagt, miljön ska förändras. Vi kan inte förvänta oss att vissa barn som har dessa svårigheter, att de förändrar och anpassar sig. Det är också inte speciellt sannolikt. Alltså jag brukar säga så här, det finns många vuxna som har mycket erfarenhet, mycket kompetens och mycket resurser, ibland också akademisk utbildning och så här. Tror ni att de kan lösa ett problem? Eller tror ni att det är ett barn som har en neuropsykiatrisk funktionsnedsättning? Framförallt finns det också människor som får betalt för att lösa problem. Va? Och sen är det också lätt hänt att det blir sådana här konflikter, va? I familj, i skolan, på arbetsplatsen och så här. Men vi måste kolla att vi försöker undvika dem. Va? De kan ha fruktansvärda konsekvenser. Ibland är det väldigt litet som händer, till exempel i skolan. Och sen slutar barnet gå till skolan och vill inte gå dit längre och så här. Och det är svårt att få barnet tillbaka. Ibland är det verkligen totalt löjliga grejer. Ja, det har jag sagt. Det är bra för oss alla om vi
haben wir hanteert so. Und dann findest du so klar auch so mehr medizinische und psychologische Einsätze. Auch da eigentlich, das kann man anwenden, Richtlinien zum findest, die du beschreibst, framför allt so, dass wir vor einem jämförbaren Wort. Und da innen gehen für ältere Bildung, Betehendetherapie, auch so das, was man kallt für Psychoedukation. Also framför allt informiere alle, inklusive Barn und irgendeinem Erwachsenen, som har en diagnos. Vad betyder det här? Alltså, vad betyder det här? Vad kan jag? Vad kan jag inte? Och så här. Ja, läkemedelsbehandling ingår också. Där det är meningsfullt. Social träning, kognitiv träning och det här med kost. Ja, pratar många om. Det finns inte en sån här ADHD-kost. Det finns inga speciella dieter. Men såklart är det så att om man har en bra... Om man har bra nutrition är det bra. Och om man har allergi eller om man är intolerant mot någonting, då måste det också upptäckas, såklart. Ja, nästan slut. Beteende är väldigt komplext. Va? Så är det ju. Och ADHD är också komplext. Min första professor som jag arbetade för, innan jag själv blev, var så här, sa alltid, jag kan ingenting för att hjärnan är mer komplex än handen eller foten. Så. Och jag sa alltid, ja men typ beteende är ännu mer komplex, efter då har vi med allt. Vi har med gener och protein och det som händer i cellen, i hjärnan, i hormonella system, i mag- och tarmsystem och lite överallt. Sen finns det ett väldigt komplext beteende och miljön påverkar allt det här också. Så vi vet ganska mycket om ADHD, men vi vet absolut inte nog om ADHD. Så därför tycker jag att ni alla ska komma till sådana här tillställningar. Ni ska stödja ADHD-forskningen, inklusive då Hjärnfonden. Tack ska ni ha. Sven, varsågod. Tack. Glad påsk. Vad heter glad påsk på tyska? Fröhliche Ostern. Ja, tjusigt. Jag intervjuade för en tid sedan bara en ung man som har ADHD. Mm. Och han sa att han hade jättebra på sina prov i skolan. Men så skulle läraren vara snäll en dag och bjuda på chokladbollar och en läskedryck. Mm. Och så fort någon ryckte av pappret så här och prassla, då liksom knöt det sig i huvudet på honom. Är det här någonting du känner igen och vad visar forskningen om sånt? Ja, sådana här sensoriska upplevelser, de kan vara extremt störande. Att till exempel ljud och ljus och att det tar väldigt mycket uppmärksamhet och man blir nervös och kan inte fungera längre. Det finns ganska mycket inom hela neuropsykiatrin. Mm. Och det är också någonting som egentligen man kan lätt undvika. Men jag tror inte att man bryr sig så mycket om det här. När jag var liten och gick i skolan, då var de här killarna som hade spring i bena, som man kallar det då. Mm. Hur ser du på uttrycket spring i bena när det gäller ADHD-ungdomarna och barnen? Alltså, alla barn har lite spring i bena och det är bra. Men ADHD är något annat. Då har man ganska mycket spring i bena, lite för mycket, och man har andra svårigheter också. Man har svårighet att kontrollera sig själv, att styra sig själv, att hantera sina impulser och agera egentligen så som man vill, även om man vill annorlunda och bättre. Och om man bara säger lite spring i benen till ADHD, det är inte bra. Då tar man inte det här på allvar. Det gör ingen nytta. Mm. Du, vilka ADHD-mediciner finns det idag då? Det finns en rad olika. De viktigaste är ju det som kallas för metylfenidat. Det är en central stimulans. Och sen finns det atomoxetin, som är en lite annorlunda verkmekanism. Och de används ganska mycket där ute. Mm. Finns det biverkningar? Det finns. De klassiska centrala stimulanser har ju mycket biverkningar när det gäller till exempel aptit, när det gäller sömn, när det gäller illamående ibland. Sen finns det också lite saker som är mer allvarliga, som att man kan få en högre puls, att man kanske får mera tics. Det måste man verkligen titta på mycket och kontrollera hur det ser ut i varje barn när man gör det. Mm. Blir barn och ungdomar beroende av sin ADHD-medicin? Alltså det finns ett antal studier som visar, det finns en som visar att det kanske är fallet. Det finns många som visar att det har ingen effekt alls. Och det finns ett flertal som säger att det kanske är det skyddar. Alltså att risken sjunker att man senare
hamnar i missbruk till exempel. Mm. Den här unga mannen som jag intervjuade, han hade skurit sig själv hela sin uppväxt. Ingen förstod honom, han kallades dum och idiot i skolan. Och gjorde 6 självmordsförsök, bland annat ställde han sig framför på Roslagsbanan och ville att ett tåg skulle köra på honom. Är det här vanligt bland patienter som har ADHD men som inte har fått medvetandet om att de har det? Känner du igen det här? Absolut, det finns många som, eftersom vi är en teater här, det är ganska bra sätt att förklara. Många tycker ju att de måste spela en roll hela sitt liv. Alltså på riktigt, lite grann känner vi till alla det här. Alltså vi får inte vara som vi egentligen känner. Men vi måste också spela roller. Men de måste spela en roll typ 24/7 och verkligen hela tiden försöka vara alltså på ett annat sätt än de är. Det tar extremt mycket kraft och det tar aldrig slut och då blir man deprimerad. Mm. Vilken hjälp är bäst tycker du då? Att ta medicinerna eller göra vad då? Ja, det finns inget svar på den frågan. Alltså det finns individer och man måste göra en så här multimodal behandling. Man måste se vad individen kan och vill och orka med och vad som är bäst för individen. Där kan det ingå medicin. Ibland har det ingen effekt. Det finns många som tycker att det hjälper bra. Mm. Så sammanfattningsvis, vi är alla individer, vi är alla människor och vi är alla olika, eller hur? Så är det. Och det måste man också anpassa forskning och medicin efter. You say it. Sven, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Ge honom en varm applåd.